hela och bad. Det har blivit jättefel för att jag, alltså jag har inte gått ut och allting. Jag tänkte att, ja men filmen sparar för att så man går ut. Och jag nu, det är massa barn. Alltså det är typ barn som hoppas på att knatta. Typ det. Jag vet inte om jag kommer och ska suga lite. Jag älskar att skola. Alltså det är så skönt. Det är jättevärdigt idag. Det är det. Ja, jag tror det är 27 grader. 27,8. Jag tror det står 27,8. Det är silar lite. Jag sitter i skuggan. Alltså solen är jätteskön. Ja. Skuggan är bäst när det är så här varmt. Så det är så jobbigt för att jag har gjort en nyhetsvideo, men det är jag inte tänkt på att alla videos som jag gör samlas i alla filer, så att då måste jag ju lägga ut och sånt. Det är så jävla jobbigt att göra det, så att jag glömde ju bort att jag har gjort den här nyhetsvideon, så det är så här, ja. Jag har inte gjort den här nyhetsvideon än. Eller, jag tänkte ju inte ens på att jag hade gjort den, så jag raderade. Och då raderade jag den filen som den låg i. För jag har en som heter A-fil, B-fil och C-fil. Och jag raderade, eller den låg i A-filen. Och jag raderade A-filen så att nu kommer det inte bli någon nyhetsvideo för nästa vecka skulle jag tro. Men det är för att A-filen är borta och det finns bara B-filen och C-filen. Nu har jag inte lagt i. Nu, för man kan bara lägga in en fil och det blir, då tänkte jag så här. Okej, då lägger jag in den i A-filen. Men det kan ju flytta. Men jag glömde ju bort det att den inte hade lagt ner i A-filen. Eller, så jag hade lagt den i A-filen så att det var hela borta. Det är så himla jobbigt, så det kommer inte bli någon nyhetsvideo förrän. Och det är så här löskodis jag testar, och det är inga så här, så här är burk eller påse, alltså så något annat som du ballar i dina filmer, eller så där en Haribo helt godispåse. Och jag vet inte, eller jag har testat dem, men jag har ju raderat både A-filen, B-filen och C-filen. Jag gjorde det igår, jag glömde säga att jag raderade dem också, så att hur ser det mig jobbigt? Jag ser inte rätt svårt, det ser mig jobbigt. Jag har raderat A-filen, B-filen och C-filen, men jag har ju en fil. Men alltså det kommer inte bli, men till oss i Eskilstuna. För det är där jag köpte alla. Jag köpte, kan jag berätta om jag kommer ihåg, jag köpte dagskalle, jag köpte tuttifruttidumle, jag köpte nattkräm och kanelbulle, jag grön pil, alltså typ en sån här som typ en rundkula, alltså som en vacker liksom. Som, ni vet ju om det är som trussar och sådana. Det fanns en dansare så den tyckte jag att man kan få med den. Sen tar jag en massa från som stort fruktbord och så olika med smaker. Jag har testat vad är mer jag testade? Jag har ett stämpliv eller vattenmelon med rött skal. Sen testade jag några mer saker och kommer jag ihåg mer. Men jag har liksom... Nu går jag inte. Jag har ju inte fått tillbaka de filerna och det är så himla jobbigt. Jag inte kan spara filerna ens. För du måste radera hela tiden för att radera videos. Och då kommer jag andra videos också. För jag har ju önskat att jag har sett mig. Jag tror bara jag som har haft en B-filen, så jag filar.
Jag vill att jag kan titta på dem igen. Jag gjorde det igår. Jag kände att jag behöver inte en AP-fil och C-fil. Och jag hade önskat att de ville ta bort videos som jag hade sagt. Hej, jag ska på picknick till exempel. Då kanske jag vill att... Nej, ska inte på picknick. Och då kanske ligger en favoritvideo som jag vet jag måste lägga upp. Men jag lägger inte upp den för jag inte hinner. Kanske lägger upp den för att kanske åka. Vi ska åka på båda idag. Ska vi. Jag vaknade inte till att jag väntar. Men det var det så kompis. Jag vet inte ens. Men jag kan googla när vattnet ska... Eller jag ska googla när jag får klart detta. Alltså detta kommer inte bli så lång video. Men jag ska göra den när... När... Ja, skriver jag i beskrivningen. Eller i titeln. Jag kollar när man ska börja bada och så skriver jag i beskrivningen. Att... Jag bla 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 och så kommer det stå vilken dag man får börja bada. Om man kanske får börja bada igår eller idag. Ska jag säga till mamma att vi ska få bada. Men det kommer inte bli så lång video utan jag kommer vara. Det kommer bli en pratvideo. Men se till vad ni vill ha för video. Jag kommer nog spela in flera gånger idag. Jag tror jag kommer spela när jag cyklar i skogen. Jag vet inte. Jag brukar cykla i skogen och så brukar jag cykla ner. Alltså jag cyklar. Alltså jag vet inte. Men jag cyklar typ 12 gånger om dagen. Men det är så himla kul att cykla tycker jag. Och gå brukar jag också göra. Jag brukar gymma på gymmet. Så jag är mycket ute. Och jag äter mycket nyttigt. Här sen. För att... Men typ, ska jag köpa en dricka så brukar jag köpa en... Men ska jag köpa en cola så brukar jag köpa den nya smaken. Men den är sockerfri, det är det. Och så köper jag cola sedan så de är också sockerfria. Men vi ser, eller... Om ni har några önskemål på mina videos, skriv det där nere i kommentaren. Och glöm inte att trycka på prenumerationsknappen. Och lämna en tumme upp eller en tumme ner. Hejdå, ni är bäst. Ta hand om er. Och säg... Och ingen